Jag heter Emma Renström och jag var producent i det här projektet. Alexander Appe heter jag och jag har varit A-foto. Och jag är William Ljunggren. Jag var regissör. Så vår beställare har då varit Diner 45 i Rättvik som är en restaurang. Vi satsade ju väldigt hårt på förproduktionen för vi visste ju att desto noggrannare vi planerar och strukturerar desto lättare kommer det vara för oss i framtiden i produktion men också i postproduktionen. Vi snackade med kunden, vi hade en intervju med honom där vi fick lite större, lite bredare förståelse över vad de står för, vad de vill ha och det tog vi med oss när vi började konceptutvecklingen. Vi utvecklade flera koncept, vi kollade på vilka idéer som möter de här behoven vi har identifierat. De behöver en riktigt bra reklamfilm som gestaltar deras visuella stil. Vi har också försökt leka med den här tanken om att man blir en ikon när du väl kommer in i Diner 45. Det var något som vår beställare Fredrik sa till oss då, att många kommer dit och det är ju för att uppleva det här 50-talet som hade de här pastellaktiga neon vibesen. Liksom ett mål vi hade var att vi ville sätta Diner 45 på kartan. Vi ville visa liksom att det här är ett intressant, unikt ställe i Dalarna. Så om du bor i Dalarna, om du bor i Rättvik eller om du är på väg från Stockholm till Sälen, åk förbi här. Medan vi utvecklade manuset och medan vi liksom utvecklade den här stilen vi ville ha så behövde vi såklart skådespelare och det lyckades ju Alex fixa ju. Jag kände en massa internationella studenter och bara frågade hade ni varit intresserade och de sa ju ja. Det är prinsessan och prinsen liksom. Det är karaktärer som man förstår direkt. Någonting som jag är väldigt glad vi gjorde var att vi planerade varje shot. Vi tog ju på oss en väldigt stor produktion och att vi hade sådana tydliga scheman med oss gjorde ju att vi hann ta allting, alla bilder vi ville ha. Det var också en fördel med att träna och värma upp under förproduktionen. Produktionen krävde också en del avancerade kamerarörelser, vilket EasyRiggen underlättade för mig. Eftersom att filmen är väldigt visuell så var det viktigt att varje inställning har någonting att säga. Vi har ingen dialog alls. Framförallt så kollade vi på hur folk klädde sig på 50-talet. Vi kollade på många gamla filmer, 50-talfilmer, eller filmer som bara gestaltar 50-talet, som Grease till exempel. Vi lyckades även fixa in en klassisk bil som inte vi trodde vi skulle lyckas med. Många av de problem vi mötte på plats var problem vi försåg. Det visade sig ju när vi kom på plats för att spela in att det fanns juldekorationer lite här och där som vi fick flytta på. Men det var ju fort fixat. Och fokus på det. Och jag kände väl att den största utmaningen där var ju när SD-sändarna dog. Vi hade väldigt långa dagar som de hann ladda ur och de hann aldrig riktigt ladda. Jag fick gå bakom Alex medan han hade EasyRiggen och försöka dra fokus, vilket jag tyckte var en väldigt stor utmaning. Hon har varit väldigt organiserad, Ja. speciellt på inspelningen. Organiserat, strukturerat och... Som regissör så är det otroligt skönt att veta att man är i säkra händer på många sätt. Han har mycket kunskaper och jag känner mig väldigt trygg i hans kunskaper om filmskapande i alla delar av filmskapandet. Bra och tydlig vision men samtidigt vara öppen för andras. Thank you. Cut. That was great. Någon åsikt om skådisar? De är jätteduktiga, jättebra. One hit wonders, nej, det är fel. One take wonder. Any comment on this production? It's been fun and different actually. Different? We're Okay. even if we get the car earlier, So it's we'll fun. just... It's really nice, and I think that it was one of the best experiences in my Erasmus time here. And the people are so cool. Ready for You take? went away Yes. and you hung around and bothered me every night. When I wouldn't go out with you,
said things that weren't very nice. Ja, det har också varit någonting som varit väldigt viktigt för oss, att vi ska ha en och samma vision. Det har ju också underlättat då, under inspelningen men också postproduktionen. Allting har gått så mycket snabbare för att vi alla vet vad vi vill ha utav den. Mm. Alex har liksom bärt filmen på hans axlar. Det är han som står där med kameran och det är ingen lätt utrustning vi har. Det är liksom ett tufft jobb och det är mycket arbete. Men någonting som är så roligt med att komma till jobbet med Alex är liksom att han håller liksom livet uppe. Det är liksom man kommer dit och man är glad. Pulp Fiction. Yes. Få skådisarna känna sig bekväma. Och vilket jag tror är väldigt viktigt när det kommer till speciellt våra skådisar som inte har så mycket tidigare erfarenhet av skådespeleri. Jag känner att vi har en väldigt lättsam och rolig stämning på produktionen. Att, vi hade kul. Jag känner att vi jobbade väldigt tajt. Och därefter så gick vi in i efterbearbetningen. Mm. Och medan Alexander klippte så började Emma kolla över graden. Jag vet du kollade ju också på några filmer och sådär. Emma har verkligen fått bilderna poppa. Och William började med ljudet. Vi har jobbat med några andra studenter gällande musiken som gjorde ett suveränt jobb på det. Ja, ska vi säga några sista ord till de kommande studenterna? Vad som är bra att tänka på? Planera, om inte det framgått. Vi tog till att alla problem som uppstod löstes innan vi ens kom till dem. Men viktigast av allt, ha kul. Okay? Ja. Det var en risk på många sätt. Det är en väldigt liksom, nisch-stil. Det har varit en otrolig upplevelse att få se filmen utvecklas från en idé till en färdig film. Mm. Och ta vara på den här tiden.